Så, nu har vi instruktionsfilm här. Hur man gör fruktspår del 1. Man tar en hink med blandad frukt. Det här är bara äpplen, men det är blandad färg. Man letar reda på en liten skog. Och sen, speciellt granar, så är det ofta massa torra pinnar. Och så tar man en i nickes höjd. Så, sätter fast äpplet så. Och så tar man en i halimonens höjd. Så. Och sen om hästen är nybörjare på det här och lite stressad, så tar man väldigt tätt. Mina hästar kan ju det här nu. Så att då tar jag lite större avstånd. Så. För de vet vad de ska göra. Och sen kommer de ihåg vilka träd de har suttit på. Så när man lär hästen, så kan man använda samma hela tiden. Så. Sen kommer del 2 efter ett tag.